Ja, kärlek. Hur känns det? Det är liksom varmt och ljust. Så vill man vara med den man tycker om precis hela tiden. Man tänker bara på den. Så drömmer man om den på nätterna också kanske. Och så vill man ge bort allt man har. Då vet jag vad kärlek är.